Tingin-tingin dito. Tingin-tingin, tingin-tingin. Hindi, hindi, hindi ako pwede pala dyan pumunta. Hindi. Mamaya live. Binay! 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 Georgie! Opo, ano lang? Mama. Lovely. May ikot ako, siyempre. Siyempre. Valentina, yan. Vad hade alla barn? Fest, fullfest hela dagen. Det är mjöl från livets grotte kvar. Fullfest, fullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det är fullfest, fullfest hela dagen. Så det är jättelar för att gå till lag. Ja!